året skal verden trede inn i et nytt årtusende. Jeg tenker stanna kvar her, ensam i huset. Supa mig lagom full och sedan sova så djupt som det går, utan att vara död. Och vakna upp till ett nytt årtusende, utan att det ska få bekomma mig ett dugg. Det kändes som att nu skulle ingenting bli som förut.